Hej och välkommen till min YouTube-kanal. Och för dig som är ny tänkte jag att jag är välkommen först och främst. Men jag tänkte berätta lite. Det är en liten kanal som jag inte har haft så länge. Och den kommer att handla om, eller den handlar om, den är ju igång. Den handlar om när jag reser med min i nuläget retrohusbil, en Mercedes 100D från 1990. Så den är ju 33 år gammal. Så det är en stor del av innehållet när jag reser med den. Vilka platser jag besöker och så filmar jag därifrån och tar bilder och sånt där. Och så handlar den också om mitt liv. Eller mitt liv, men det handlar om att lever man det liv man vill leva? Vad vi vet så har vi ju bara ett liv och då gäller det att ta vara på det och göra roliga saker och berika det livet att man mår så bra som möjligt, så att säga. Och för mig är ju en sak, det är ju det här att resa runt om med husbil som jag inte har gjort alltid men har börjat med och det är en sån där grej som jag gillar. Och jag vill ju ha ett enkelt liv där jag man vill liksom lite grann hoppa av ekorrhjulet och jag vill ha lugn och ro, jag vill ha enkelt, jag vill inte ha så mycket prylar, inte så mycket åtaganden eller grejer som måste skötas, utan jag vill ha som min familj, mitt jobb, ledighet och så mycket ledighet som möjligt och kunna resa när jag är ledig. Och många kanske vill göra det men gör det inte och de är lite rädda att förändra, de vet inte hur de ska göra och man tänker att jag klarar det inte eller jag har inte råd eller. Så lite syftet med den här kanalen är ju att inspirera dig eller någon annan att våga ta det steget eller att se hur jag gör. Hur klarar han det? Han är ju inte miljonär, så det är ju inte att han har pengar och han. Ja, hur klarar jag av att göra en förändring och förenkla mitt liv och resa mer och så vidare. Så då handlar det lite om mina resor med husbilen och hur jag går tillväg och att få inspirerat andra kanske. Att kanske se och tänka, jo men det där vill ju jag också göra och han gör så där och det funkar ju för han. Och jag menar, jag har ju inte all kunskap i världen eller obehindrat mycket pengar eller, utan jag är ju en vanlig svensson egentligen. Kanske en ovanlig svensson eller jag vet inte. Det får ni som känner mig bedöma. Men i alla fall, det kommer den här kanalen att handla om helt enkelt. Och det är roligt om du vill prenumerera, gilla, dela, kommentera gärna. Det är alltid roligt när man har en YouTube-kanal att få kommentarer. Även om det står hej eller tjena. Ja, någonting i kommentarsfältet. Så jag kommer att köra på och nu kommer jag ju att ställa bort min husbil. Den är inte vinteranpassad och jag bor ju uppe i Överkalix här i Norrbotten. Och på vintern är det ju inte så mycket man. Alltså det är ju inte upplogat och skogsvägar och vackra ställen i naturen. De är inte så lätt att komma åt, anser jag, på vintern. Hur som helst, om man inte ska på en skidort eller en camping eller liknande. Men då får jag väl ha, man har ju lite material sen tidigare och så får jag väl ha med det här när jag förändrar mitt liv och förenklar det och försöker få en lite minimalistisk tråd genom vardagen. Så jättevälkommen, kul att du hänger med och prenumerera. Ha en bra dag.